Nu är vi hos Håkan Nilsson, Högaberga. Visst är det en legendarisk tandem på Victor? Ja, det började med att jag hade en Victor först då ju. Och den gjorde jag i ordning och sen blev det en Victor till. Och då var ju frågan, var sjutton ska man ha två Victor till? Det kan man ju inte köra samtidigt, utan då var det ju alternativet att bygga ihop den. Då började jag ju på att samla lite axlar, 70 mm. Jag var och tittade förresten på en uppe i Braås. Och jag misstänkte nästan att det är den som var här på granngården. För den hade han hittat på Öland. Och jag tror det är den. Och då var jag mätte på axlarna där då. Och det var väl runt 70 mm vill jag minnas. Och avstånd och sånt där. Och då var jag började samla axlar och bussningar och jag hann inte börja svarva på det, utan då kom jag tänka på det att 17 på Öland finns det ju en dumpetraktor med en midja som bara står. Så då var jag köpte den där. Och det var ju mycket enklare. Och det är ju ingen risk, utan det håller det här. Håller det till en Bison 473 så håller det ju till en Victor. Ja, och det var ju då problem med järn då. Då hade jag en stor plåt som jag skar ut de här ur då. Och ja, då fick man ju börja och få fast den andra delen då. Då hade jag ju inga hjul på. För det underlättar ju mycket att komma åt. Och jag började där nere där lyftarmarna fästade. Och sätta i ett öra där då, och sen svetsa fast. Och likadant på andra sidan. Sen fick man ju se till att det var vågrätt då. Och att traktorn stod vågrätt. Så man... Jag tog lite överspänning faktiskt, för jag var ju beredd på att den skulle doppa ner sen när jag släppte alla domkrafter och alltihopa. Och turligt nog, det blev precis lagom. Den är lite uppnosig. Och det ska den väl vara. Ja, det största problemet var ju att hitta den punkten där styrkolven är fästad i den främre delen av tandembygget då ju. Det var ett väldigt mätande och provande framförallt. Om det gick att svänga åt höger så gick det ju inte att svänga åt vänster och tvärtom. Utan den punkten fick jag flytta flera gånger. Och det är ju en dubbelverkande kolv här. Annars på det originalet var det väl två enkelverkande vill jag minnas. Men jag ska sätta dit en kolv till. För den är lite knyckig i styrningen. Den är lite svårkörd just nu. Hoppas det blir bättre.